Det är rätt. Nej. Jag ska ha till. Nej. Det blir det till lite så bra, men läraren så där står. Vet du, hon sa till mig, det här har du gjort förr. Jag tänkte att jag skulle köra en gång och så får ni veta varför den är tillbaka. Ja, då är det så att första av den börjar sin sin grapevine till hals. Och när de har gjort det så börjar andra av den med sin grapevine till hals. Wow. Och när de har gjort det så gör jag tredje på den med grapevine. Nu ska det bli liksom typ Linedance kanon. Så du får ju kolla lite här så här filmar. Nu har vi kvar på grannen. Vi dansar ransen. Vi bara gör det. Vi bara gör det, ja. Vi bara gör det. Men vi börjar på olika ställen. Det är så jävla kul. Det är liksom, alla tycker detta är jättedåligt. Alla är väldigt bra. Så det är, jag, nu är jag helt såld. Så nu blir det Linedance hela framtiden. Går jag på kurs som jag inte tänkt mig att göra i flera år. Eftersom jag gillar country. Men Linedance har jag inte kommit for real, did you just fear?